best friend, 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me, it kept me afloat. Felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Gone, I'm alone. Guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even välkommen till en ny motorblogg. Kolla, jag har byggt om min motorcykel så jag har terrängis och bromsljus och sånt här. Och till och med duktig att lägga dit vinkers. Så nu ska jag bara lära mig att skrapa den här skiten. Kolla se det går. Ja, you have electrical start now? Yes. Okej, då ses vi starta den här grabben som hade 6 sekunder innan han skott hemma. Men det är ni förstår nu. Jag åkte det stopp. Det var någon som tutade. Ja, du behöver faktiskt tanka lite. Ja, nej, inte men snart. Är det långt ifrån eller? Fan alltså. Guess it's time to get better. Pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Coaster. 'Cause I'm not dying alone. Just. I lost my best friend. Fuck it! Ja, jag skrapade den fall. Jag byggde om motorn igår. Det tog mig en dag. Eller inte så bra. Kanske var det länge ute. 30 minuter. Det tog mig 30 minuter att skrapa den. Typ 3 försök. Kanske 2 försök. You know what time it is after you scrape. Donkin time. Let's go to Donkin. And eat some food. Okej, då ska vi då provköra den här maskinen. Se hur det känns. Så vi testar igen här lite på raksträckan. Ja just det, för er som har missat oss så sitter det quick shifter på den här. Fy fan vad gött det poppar. En jävla härlig känsla att köra med quick shift, alltså fy fan. Köra round to round. Och finns vi inte vet då så är det här ostbågens hoj. Och den skjuter flammor också, fy fan vad gött. Ja, nu är det fan dags att lämna tillbaka den. Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I die for you.
större med. Det är fan pajat ju. Cried for you. I tried.